Hej. Vem har vi framför oss här? Sara Hafström. Vad tänker du sjunga för någonting? Everybody av Ingrid Michaelsson. We are falling down again tonight. In this world it's hard to get it right. Trying to make your heart feel like a glove. When all you need is love, love, love. And everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Happy is the heart that still feels pain. Darkness drains the light, it will come again. Swing open up your arms and let it in. Du kommer in, du har en cool stil, men du har inte självförtroendet och du har inte energin och liksom blicken och då faller tyvärr lite det andra. Men tack för att du kom, lilla socken. Tack snälla. Så blir det. Hej då. Hej då.